Har du tänkte sätta upp den här. Men vi kan få va? Nej, det är bra. Perfekt. Lägg upp lite vikt. Det var så här brett jag höll innan skadan bara. Ja. Och så dess har jag hållit så här. Ja. Ja. Men det där kändes ingenting nu när du höll så. Nej, inte alls. Det är bra. Ja. Speciellt nu på morgonen när det är lite stel och sådär. Ja, så är det väldigt oväntat att det känns så bra. Ja. Sätter du med fot där bakom så att inte den glider, ska jag hänga? Freja, vad gör du? Ja, kom Freja. Kom. Ja, hej. Hej gumman. Hej. Vad gör du för något?
Mitt lilla utegym här på gården. Avslutar passet här. För jag hade inte så mycket tid hos naprapatrik för att avsluta passet. Men jag hann göra det jag skulle göra där, och det var att köra lite bänkpress och testa lite bredare grepp. För att se hur bröstet kändes. Jag behandlar just nu en bröstskada som jag har fått för typ nästan 2 år sedan, när jag maxade på dips. Så jag ska avsluta här ute. Sen se till att äta något och duscha. Så det blev alltså 2 pass idag, och jag har inte hunnit äta direkt något annat förutom proteinshakes och frukt idag. Så jag ska försöka trycka i mig så mycket mat som möjligt nu till den här filmen, som jag inte har sett än faktiskt.